Jag vill tipsa om en serie roliga och lite läskiga bilderböcker av författaren Jonna Björnstjärna. Nämligen den här som handlar om den underbara familjen Kanin. Den underbara familjen Kanin bor i den underbara delen av Sagoskogen. Men lillebror Kanin lyckas ganska ofta förvirra sig in i andra delar av Sagoskogen som inte alls är så himla underbara och idylliska. Där träffar han på ganska läskiga karaktärer som monstret i skogen, djuphavsmonstret eller godismonstret. Men lillebror Kanin är både modig och listig, så han brukar oftast klara av det här ganska bra. Och monstren visar sig oftast vara inte så läskiga som de verkade först. Det här är en serie böcker som är jätteroliga för både barn och vuxna att läsa. Hemma hos mig så blir både mamman, jag, och min 4-åring och min 6-åring jätteglada när det kommer ut en ny del. Men de är också lite otäcka, så att det här är inte boken för den som är väldigt lättskrämd.